människa begripa vad det är gubbskrället håller ut någonstans? Mm, han är lut och super igen förstås. Då ska han få höra på annat när han kommer hem. Ha kvasten här. Den ska han få smaka på. Ja, nej, nu har vi den sörkurven här. Är du full med igen, Peter? Full? Sa du sakramenskan, kärring? Nej, du, följer jag inte. Och kvasten, kan du ta sopigalv i mig istället för att bruka det på mig? Så att det inte ser ut som ett svinahus. Du sopar ju aldrig. Ja, morskar upp det här. Stoppa lilla. Jag blev inbjuden till Ola Jönsson. Och vi tog oss ett par jamare, ser du. Du kallar supen för jamare nu. Ja, den man älskar, den har många namnen. Men vi tog bara två. Så följer jag inte. Hur kan du ljuga din äkta hustru mitt upp i ansiktet, ditt gamla fä? Vänd ryggen till då. Så slipper si ditt anskrämliga synament. Hur kan du se mig i ansiktet? Det har jag fått vänja mig med. Med åra. Jag vill att jag ska kolla på tiden på ryggtavlan med den här. Stoppa lilla, stoppa lilla. Vi tog visst tre. För Ola var ju så envis, är han. Skulle det inte lukta så omkring det? Erkänna att ni drack minst 10, annars... Nej, det blev nog bara 9. För sen räknar han inte längre. Vet du vad Ola Jönsson ville med? Det kan du inte räkna ut. Vad ville han då? Ställ ifrån dig den där, så ska jag tala om det för dig. Det är viktigt, må du tro. Nej, men så säg det då, Peter. Gisse. Det kan ju kärringen. Ja, han ville väl inte köpa våra stutar. Bättre upp! Kanske vill han köpa sugga? Nu får du allt gässa lite bättre, Gustava. Ja, då vet jag inget viktigare än att han ville köpa våran granna ungmöre. Kan hända? Nu gässar du dumt, Gustava. Det är mycket viktigare än det, så du. Nåda. Ja, men sjung ut då, din trinskalle! Jo, så du. Ola Jönsson, den rikaste bonden i den här änden av sockna. Han springer till vår dotter Karin. Men Jesus, Petter! Ja. Vill Ola Jönsson ha vår dotter? Ja. Han, storbonden med paltos. Ja. Han som är så rik. Ja. Du sa lägg av, Petter, du sa lägg av! Jag blir stundsigen. Lövar jag honom däka? Ja, lite kär kan hon inte få, ser du. Så därför så bjöd jag en hit om söndag. Så att det kan få bekanta sig lite med varann, ser du. Våran dotter, hon ska få bli fru på Paltosgården. Ja. Ola, han tycker om vår däka, han ser du, ja. Och hon är ju grannar som är vas. Ja, så det är ju många kärar som löper efter natten. Ja, inte trodde jag att hon skulle få det bästa giftet i sockna. Men hon är ju för grann. Du vet vem hon bröst på. Inte det på dig i alla fall. Skäms med det. Inte eller på dig heller då, sa. Nähä, vem vet om jag är fakina? Ska du elikamera din egen hustru? En ärlig kvinna. Du vet ju inte vad du säger, du tossig. Det var jag redan när jag gifte mig med dig, Sava. Sava, lilla. Nu ska vi inte gräla. Nu ska vi berätta så det för Karin. Vilken viker och förnämlig friare som kommer hit om söndag. Ja.
Vi får väl det. Bara nu inte det kungen sätter sig på ett fön. Ett barn ska väl lita sina föräldrar. Som det står i katekesen så går de väl och de får längre arbete i sitt anlete i jorden. Precis som om du skulle kunna katekesen då, din filtrat. Den har jag kunnat en gång, så du. Men om du skulle kunna den skulle du veta att det står att en hustru ska vara sin man underdånig i allt. Och det lär också stå någonting där om dryckenskap, vill jag minnas. Ja, men stava, lilla. Vi kom ju överens om att inte gräla. Nu ska vi tänka på vårt enda barns välfärd, ser du. Ja, Karin, då får ju du hur bra som helst och som fru på Paltorsgården. Ja, han Ola, han är ju lite äldre för oss. Det är väl så där en 25 år, tror jag. Ja, och inte han har skönhetsmönster precis. Men hon får ju lära sig att tycka om en sådär, när hon inte kan se någon annan kär än Ola för jämnan. Ja, ja, bara det kommer i bruvasäng så. Ja, sen faller allt annat till som det står i skrifta. Du låtsas att du är skriftlärd. Men du vänder ihop alltihop i en enda gräl här. Ja, men så du stava, lilla. Vi har ju mycket vi att vara tacksamma över. Tänk att vår dotter får bo i den granna stugan i Paltås, va? Och får regera där som hemma. Ja. I Paltås, där det alltid. Det har så fete svin. Ja, och så granna kosen. Ja, som mjölke så tjocke mjölk. Ja, och som det gör så mycket smör och ost utom. Ja. Och så granne drällduke som du har där sen då. Ja, och cementerade gödselstad. Ja! Och inga hypotek på gården. Nej, och inga undantag. Av vår däk och kommer fått bra. Ja. Ja. Och kommer att få sitta där. I främste bänkar i kyrka. Ja. Bland de där wiki och förnäme. Bara hon nu begriper hur bra hon kommer att få det. Så hon lyder oss. Ja, men hon lyder nog farsen, ser du. Annars så. Ja. Jag är bara rädd att hon och Anders har lite ihop. Anders? Ja. Jag såg i somras när vi körde hö. De vänslades där bak på hölasset. Tror till och med att de pussades. Anders och dräng? Ja. Vad ska en drängstolle fattigjon som han gifta sig på? Nej, jag tror att Karin hon är bara lite illmarig hos du och full i fan. Som alla fruntimmer. När det kommer till giftermål så bryr hon oss om far och mor sin, så du. Ola. Ja, vi får prata med henne imorgon. Ja, men, nu ska jag ta på till laggård. Och du ska gå ner och vattna med och häva ner mer hö. För ja. Anders han är ju till farna. Ja, han är ju det, ja. Han är ju det. Jag nej, går. Men, har du glömt gästen här nu, din vad stor? Säger du? Ja, men. Jag skulle ju baka ikväll. Ja, så jag. Nej, men nu får du ge dig iväg till baka igen. Ja, jag går då. Jag går då. Karin! Karin! Ropar ni på mig? Ja. Du får allt ta och diska och städa lite här inne, förstår du. Jag ska gå ner till lavkorn. I kväll ska jag se min kära, i kväll ska jag dansa vals. Han håller mig ju så nära, mina armar om hans hals. Och skrattet leker i ljumma kvällen, när dragspel lockar oss ut i vals. Och när jag dansar på flata så grant det sjunger, Karin! Nej men, är du alla redan tillbaka från kvarn? Jag såg det inte. Nej, men Karin.
Kan du inte sjunga den där granna visan en gång till? Den är ju så obegripligt rörande. Vi får väl snart annat att tänka på än att sjunga kärleksvisor. Ja. Tänk om vi finge gifta oss med varandra, du och jag. Du tycker om mig, va, Karin? Du vet du att jag gör, Anders. Det har jag sagt det så många gånger. Men jag är rädd för att far och mor snart får reda på det. Och kanske vill de gifta bort mig med någon annan. Hur ska vi göra då? Men du lyder dem väl inte? Nej, aldrig gifte jag mig med någon annan än dig. Ja, men så blev jag 100 år. För då går jag och dränker med. Ja, det vet du. Tala inte så där förskräckligt. Jo, det är så jag kan bli tokig. Men jag tänker på att du skulle tillhöra någon annan. Det kommer aldrig att hända. Ja, men om dina föräldrar tvingar dig då? Då säger jag nej inför prästen. Du präktiga, modiga tös. Ja. För dig kan jag arbeta hela mitt liv. Ja. Och arbeta kan jag. Det är såna starka armar jag har. Ja, far har aldrig haft likare dräng. Det har han själv sagt. Så kanske är det inte omöjligt. Jo, det är omöjligt. Jag får inte dig för dina föräldrar. Jag är för fattig. Jag äger ingenting utan de här starka armarna. Du har min kärlek också. Ja, det förstås. Den värderar jag mer än alla pengar i hela världen. För då vet jag att du har mig kär. Och då kan jag göra allt jag vill. Med mina armar ska jag skapa mig rikedom. Ja, fast inte här. Utan i ett annat land. Jag tänker resa till Amerika. Nej, vad säger du? Ja, jag får snart biljetten av min bror. Ska du resa ifrån mig? Men då blir jag aldrig glad mer. Ja, men när jag har blivit rik, ja, då kommer jag hem igen. Och så får jag dig till hustru. Ja, och så köper jag gården av far din. Och sen håller vi bröllop. Ja. Tänk vad roligt det ska bli. Jag ska vänta på dig. Och vara dig trogen tills du kommer hem igen. Jag litar på dig. Min rara lilla tös. Tänk om du inte kommer hem igen. Du blir så ledsen nu, älskling. Det är väl klart att jag kommer hem igen. Jag måste ju bara ut och tjäna pengar. Här i Sverige, här kan en dräng aldrig bli bonde. Om man så sliter hela sitt liv. Men här vill jag leva och dö. Ja, precis som mina förfäder har levat. Och där du finns. Som jag älskar mest av allt. Hela jorden. Jag kan aldrig tycka om någon annan än dig. Då är jag alltid glad. Ja, när jag hör det. Åh. Hur lätt ska det inte gå och arbeta och lägga undan slant för slant? Måste det bara gå i väl i Amerika? Jag blir inte så ledsen nu, Karin. Det ska nog gå bra. Men Karin, skulle man inte kunna få en liten kyss nu? Ja, som ett tecken på att du håller av mig. Vi är inte här, Anders. Tänk om far eller mor skulle komma in. Vi får träffas senare. Ikväll. Då får jag leva på hoppet istället. Ja. Det är bäst jag går nu. Sånt här matmor eller husmor saknar mig. Ja. Imorgon arbetas åt det jorden. Det mjölkas kor och det bakas bröd. Det lockas leendet framåt.
Jaha. Jädrans rakkniv som inte biter på det gamla skägget. Aj, för satan! Nu ska han jag med. Ah, det gör inte så mycket det där. Nu när jag sedan många år har varit gift med sånt redigt skivjänt i kärring. Ah, det var ett annat om det var kvar i världen. Den var ute bland fläckorna. När det var skitfullt och var sönderhackade i ansiktet. Hoho, tänk om jag var ung. Då fick jag börja om på nytt. Om någon ville ta mig käring. Sen blev det fri från den malkatta. Men ingen, inte en satan vill ha något. Då fick han sig på något. Kolorna är små. Torkan i sömla sig ju efter det. Men arga från timmer, det är det värsta som finns där. Vad är det nu som står i Salomons ordspråk? Låt mig se. Och vad är det du sitter här och mumlar för dig själv nu då? Jo, så du, jag sitter och tänker på ett av Salomons ordspråk. Där det står att det är bättre att bo på taket än hos en trädgivig kärring. Men att ha en fyllekaja till gubbe, det är ingenting det. Korrar. Det är det uslaste som har blivit skapat. Man vill förmana er så säger ni att man träter och skäller på er. Men om du inte hade haft mig så... Så vore jag i himmelen du ska ha. Sitt inte här och hoppa det längre nu. Hjälp till lite här nu. Ola Jönsson, vår blivande måd, han kan ju komma när som helst. Ja, men det är ju färdigt. Det är bara till att sätta fram kaffe där. Och kasken! Ja, och det är det kasken som du väntar på, förstår du? Brännvin, ser du! Brännvin! Men hur ser du ut i ansiktet då, ditt kräk? Va? Har du tänkt att visa den för Ola Tocken? Ja! Gå genast ut och tvätta åt dig. Ja, jag går. Petter! Kom gärna ut här då med duken som ligger där ute i kammaren! Kammer! Petter! Petter! Ja! Här har du! Där ser vi! Ja! Ja! Vad fan? God dag, Petter och Stava. Nej men Ola, välkommen kära Ola. Välkommen Ola, välkommen. Kom och sitt fram. Ja. Tack så mycket. Du tittar inte Karin förstår jag. Jo, ser du, hon är inne på kammaren, hon ser du, och gör sig finer för hon ska träffa sin fästman. Jaha, ja. Ja, hon vet ju att likre kär än dig, ja det kan hon ju inte få. Nej, även om hon letar, ser du, i 17 kyrksocklar. Ja, jag är ju lika god som vem som helst, ja. Ja, det är så, ja. Ja.
Men nu ska vi ha oss ett par piller knarkade, ser du, medan kärringa kokar kaffet. Ja, men som du vet, ser du, så tycker inte Stava om att jag super så mycket. Nej. Nej, men jag ska gå efter flaskan nu. Ja. En som stackare, han är rädd för kärringen sin. Men tösen, hon är ung och grann och henne ska jag ha till hustru. Ja, det ska jag. Ja, vi är högfärdiga med sin och stolte över att du vill ha vår Karin. Ja, du som är rikaste bonden i Sockla. Och Karin ska nog bli glad att få dig med till man. Ja, men som sagt, du är ju lite äldre. Vad det beträffar, så är jag bara pojken. Ja, du sa det alldeles nyss. Ja, jag ser bra ut, ja. Ja, som en 20-åring ungefär. Ja. Fruntimmer har alltid varit glad om mig. De har ju det här om mig. Men hörru, nu så skålar vi, va? Ja, skål på det, skål. Min nye måk. Skål, svärfar. Ja, så är det, ja. Nu är alltså klart mellan oss. Ja, att vi ska bli släkt, menar jag. Ja. Är det bara satt otra med på, så är det solklart. Ja, men jag tar ju med på det. Vi har ju fostrat vid vår däka i herrans och tuktans förmaning. Så nog lider av farsin, ser du. Ja. Ja, just det. Ja. Nu tar vi en te här. Ja. Så. Gå på det. Gott. Ja, förresten kan hon få det bättre än som fru på Paltorsgården. Jag har ju en liten egendom att vara med. Ja, tycker hon varann så nu får du lära sig lite till likes. Ja, det går ju inte så få helsikes fort. Det där som du kallar kärlek, så det är bara inbildning där. Det går över. Ja. När jag var ung så trodde jag att jag var kär, men det gick över så fort jag kom ihåg med kärringen. Ja. Det är inget snällt lam. Nej, det må du tro. Nej. Men som väl är så bröss inte Karin på honom. Men oss emellan så är Stava en av redigen markatta. Och har en chef som är igång jämt. Så snart så sliter hon upp käkbena. Vilken vore en välsignelse. Ja. Och sen är hon ju arg, förstår du, som en sugga som nyss har fått smågriser. Ja, nej, nu tar vi en till. Skål på det. Starkt brännvin det här. Det känns hända ner i stortå. Ja, det är väldigt hörba brännvin. Det är bra det till att dränka sorgen och förtryckna en arger och ledsen. Ja, men så har vi inte. Då är vi nu. Ja, skål på det. Skål på det. Det känns att min själ alltid skallen. Du har stora glas. Nej. De är små som fingerbörjor. Mot dem var förr i världen, så. Då var de långa som ljusstaker. Ja. Nej, förresten. Större. Som gevärspiper, tror jag. Peter! Tjurarna kom ut i ärtlandet! Skynda dem, kom hit och sen bort mig! Peter! Peter! Sen kom ut i ärtlandet igen! Ja, jävlar också. Kurs var han där rätt för Stava. Ja, måste ju se vad han håller på med. Ja, borde hon min käring så
Ja, då vet jag inte vad. Jädra vad jag slog mig i knä när jag skulle springa i fattsur, jäkel. Jaha, tog det då? Nej, jäkel, du tar en knorr till hörru, för att läka det va. Skål. Och brännvin, ser du? Det är det bästa som finns det. Näst efter konjak. Nu ser du när vi ska bli släkt ska berätta en sak för dig. Hade inte vår sur varit, så hade jag varit både död och begraven. Vad säger du, Peter? Ja. Jag börjar bli full. Nej, det var en gång när kärringen var insklare än vanligt. Ja. Hon hade tänkt varför jag hade skallen på mig. Ja, och jag blev så trött på livet att jag tänkte att nu jäklar ska jag gå och hänga med, ser du. Och sagt och gjort så lånade jag kärringars kläderna. Och så gick jag ut i hagen, ser du. Och där träffade jag vår ilskningsdjur. Och när han fick se mig så vart han så förvandlade, ser du. Så jag var ju tvungen att springa hem, ja. Annars hade jag ju stått igen. Ja, så. Så du gick inte och hängde då? Nej, jag var rädd för att kärringar ska bli vasandes när de har saknat kläderna. Nu tar vi oss en te, hörru. Det tycker jag. Peter! Vad fan är det nu då? Ett sånt kräk va? Han darrar som Aspens löv. När kärringen ropar på. Ja, han skulle sätta mina fast henne vid tjurens horn och låta henne rida. Stilig kort i finare kärn. Ja. Vad skulle du göra åt kärringen nu igen då? Ja, skulle du. Ola, jag var tvungen att hjälpa Stava med att knäppa hennes klänningsliv i ryggen. Alltså. Jag har väntat med det. Ja, du borde sätta munkorg på kärringen och sen borde du få smaka på. Ja, men det var inte så dumt det. Vet du vad som skulle råda? Ja, åta sig det. Skål på det. Ja, tar vi en te. Ja, det gör vi. Ja, det har vi inte sjungit nu. Ja. Flaskan ska vi tömma, ingenting vi glömma. Brännvin ska vi dricka, tills vi börjar hicka. Döden på oss väntar. Och kärringen i dörren gräntar. Nu tar vi oss vi tar sin pris nu. Ja, så nu så har ju blivit uppsatt nu. Ja, så nu, min kärring har satt upp snusdosa på översta hylla i köket. Så att jag knappt kunde komma åt det. Vet du vad du skulle göra med din kärring? Nej. Jo, du skulle sätta trynträ på henne och vrida om hårt. Ja, men det var ju inte så dumt det. Vet du vem som skulle kunna åta sig det? Nu kommer de. Ja, kom med brödkorgen då, Karin. Gå nu och hälsa på din fästman, Karin. Gör det. Ja, tackar. Ja.
Ja, varsågod nu då, Ola, och gör oss sällskap här med lite kaffe. Ja, tack. Inte var dag man ser så kärt framåt, inte? Inte det. Nej, ta för dig då kockorna här. Ja, ja, tack. De är bra, de kör som tetugg, äter supa. Mm. Och du har visst alla redan varit för mycket i flaskan, du. Va? Var det du som bölade som ett jöns här inne för? Va? Lät så illa så jag tror ni håller på att slakta en kalv här inne. Vi talar bara om att sätta ett trinträ på en katta, så du. Uppför det som folk när vi har storfrimmat här. Och du också, Däka. Sitt inte här borta och glöm i golvet, utan sitt fram här nu och titta din fästman i ansiktet. Ja, men jag ser inte så illa ut om man får se det. Nej, men se, det har jag väl ändå alltid sagt det, att grannare kären Ola, det kan Karin aldrig få. Nej, och det förstår hon också. Nej, rikare måg än dig skulle du aldrig kunna tänkt dig. Nej, och Karin och tycker om dig mer så du skiljer på henne. Men på en lite blyger så du vår jänta. Ja, vi har ju uppfostrarna på det viset. Så har inte varit i lag med så mycket manfolk så du. Nej. Ja, men vänslas nu lite. Du säger att de vill hålla dig om livet. Ja, när jag var ung så då var det... Prata inte såna dumheter nu, Petter. Dumheter? Tror du inte jag känner flickorna, va? Och fruntimla för fan i världen. De vill bara att ni ska kela med dem. Och så ska han krönsa dem. Och gör ni inte det, så kommer de och håller en om halsen i alla fall. Tyst! Sitt inte där borta nu och ser så ledsen ut nu, utan prata lite kärvänligt här med Ola. Petter och jag, vi ska inte höra på er. Nej då. Titta på mig då, Karin lilla. Ja, flickorna brukar inte vara så tvära mot mig. Ja, du ska få det så bra som fru på min grannagård. Ja, jag har pigor och drängar, så du behöver inte grovarbeta. Och så ska du få fina kläder och åka bredvid mig i min nya fjädervagn till kyrkan. Du måste komma och hälsa på mig snart och se hur fint jag har det. Ja, ja, mycket lakan och kuddar och sängtäcken. Ja. Och så fick jag två spritter nya fålskinsfällar av lappskräddan. Ja. Och till vi ska gifta oss så ska måla och tapetsera, mura om spis. Ja, och rödfärga laggon och kokhuset, ja, och sen köpa selar till hästarna och en ny bjällekrans till vi ska ut och åka, du och jag. Du, min lilla vän, du är mycket sötare än både sirap och honung. Ja, som socker, ja. Men titta på mig lite då. Jag ser inte så illa ut. Nej, flickorna tycker att jag är en grannkarl. Ja. Ge honom en klapp då, Däka, va? Blygare är du väl inte? De har väl sitt manfolk för, va? Kom Petter, så går vi ut. Ja. Jag tror de är lite blyga för oss här. Det gör vi. Jag vill inte ha Ola Jönsson. Aldrig gifte jag mig med honom. Och nu vet ni det. Va? Nej, men vad kommer du åt, Däka? Har du blivit alldeles tostig vad du kommer åt dig, Karin? Har du blivit spritt språngande galen, Däka? Ska du inte nige och tacka och säga ja den som kär som Ola vill ha dig till hustru? Du ska väl lyda dina föräldrar, va? Aldrig tar jag Ola. Är det här tacken för att vi har slitit och trälat för dig? Va? För att du ska få ett bra och bli rikt gift? Ska du inte leja oss nu? Vi menar ju bara så väl med det här. Tala om varför du inte vill ha Ola. Det är väl inget fel på honom inte. Va? Jag tycker bara om Anders. Anders! Ja, han tycker om mig. Anders. Anders och jag, vi älskar varandra. Och får inte jag honom, då går jag till sjön.
Vi har tyckt om varann ett par år. Ja, ända sedan jag kom hit och stödde mig som dräng. Möjligt hosigt har jag hört i min dag. Men detta var det efterbefängdaste jag har varit med om. Vad ska du gifta dig på? Vad ska du för och klä en hustru? Nej, jag tror att ni har fått stänget både två. Du som har kollrat bort våran väga, Anders. Men du ska härifrån på eviga momanget. Däkon ska piskis och tvingis du ligger här! Nej, har jag fått nog av det här. Jag behöver inte tvinga mig till en hustru. Jag kan få 10 bara jag sträcker ut lillfingret. Ja. Och vad det beträffar om din dotter, Petter, så kan jag få tag i rikare fruntimmen än din däkon. Din fattiga! Ja, däkon är nog inte riktigt normal. Så för mig får hon gärna ta den här drängastollen! Nej, Ola, vänta! Ola, stanna! Nej, jag och fria till änkan på Havremålen. Hon tar mig gärna! Så kan ni få behålla er tosiga doter för er själva! Ställ tet ordentligt för dig, Karin. Va? Visa då den rikaste friare du hade kunnat få. Ni kan väl begripa både Anders och du att ni inte kan gifta på ingenting. Vi kan arbeta båda två. Va? Vi är unga och friska. Nej men, alltså, jag kan inte höra på er. Du som har satt såna griller i huvudet på däka. Men du ska härifrån. Imorgon dag så flyttar du. Jag ska tala om för er att imorgon så tänker jag resa till Amerika. Ja, får snart biljetten av min bror. Och där ska jag arbeta och tjäna pengar. Och när jag har blivit rik, då kommer jag hem och köper gården av er gamla här. Och så gifter jag mig med Karin. Stor Ola har alltid varit. Men så är det där stortrutare som du. De brukar aldrig kunna höra vad de lövar. Och de duger ingenting till när det kommer till kvitan. Har ni någonsin haft en bättre dräng? Kan inte jag arbeta? Nej, du kan inte neka till. Du kan arbeta för två. Men du ska inte prata så stort. Det är ju många som har sagt att de ska åka till Amerika och bli rike. Och komma hem med rike. Men de har kommit hem långnäsade och slokörade. Men nej, ska det gå? Vi får väl se om vi lever. Men en sak kan jag lova dig. Jag lovade däcka i förväg. Om du kommer hem och har så mycket pengar så du kan köpa gården av mig. Och det är inte farligt att lova det där inte. Nej, nu står vi inte och resonerar med den där fjanten här. Ska nog prata med Karin imorgon, ja. Bara Anders, den där förvaskade lumsen här har kommit ut ur huset. Ja. Jag tar ingen annan än Anders, då får du ta livet av mig. Du pratar så hediskt, gudlös att den kan ju... Vill ni verkligen att jag ska gifta mig med en sån här som Ola? Och bli olycklig för resten av mitt liv? Tror ni han tyckte om mig? Tror ni han älskar mig? Nej, han brydde sig ju bara om sina fårskinnsfällan och lakan och allt sånt där, det hörde ni väl? Du pratar som om du ens har blivit galen, däka. Ja, det tycker jag. Kom, Petter, så går vi. Då ska vi tossiga bägge två. Ja, det tycker jag. Prata med dig, man. Ja. Så, min älskling. Bli inte så ledsen nu. Det ordnar sig. När jag blir rik, så kommer jag hem igen. Då blir det roligt igen. Tänk om jag aldrig får se dig igen. Vad ska det då bli av mig? Men du ser ju allting från den tråkiga sidan. Jag kan ju inte låta bli att tänka på det här, förstår du. Men kan du inte vara så där livad och glad som förr? Ja, det är sista gången vi träffas nu innan jag reser. Ska du verkligen resa imorgon? Ja.
Jag måste parera båten i Göteborg. Ja, så jag går redan ikväll. Jag har inte mer saker än jag kan bära i min kappsäck. Jag blir hos mormin i natt. Och så imorgon så ska jag åka med en bonde in till stan. Och så ska jag med tåget. Det är så obegripligt tomt här utan dig. Jag ska sakna dig så mycket. Jag vet rakt inte hur jag ska kunna leva utan dig. Men ett par, tre år går fort. Tror du inte att du behöver vara borta längre? Nej, bror min har redan skaffat mig arbete. Ja, så jag kan börja arbeta med detsamma. Och då har jag snart tjänat ihop storkovan. Men om du sviker det, då överlever inte jag. Men tänk om du träffar andra fruntimmer i det där stora landet i väster som du tycker bättre om än mig. Du behöver inte vara orolig för det, Karin. Jag ska inte glömma bort den där lilla tösen som jag lämnar kvar i gamla Sverige. Och jag kan bara älska en. Förresten finns det ingen som kan jämföras med dig. Jag ska lita på dig, Anders. Och du ska också lita på mig. Så ska det nog gå bra. Så då låter du inte dina föräldrar övertala dig och gifta dig med någon annan när jag är borta. Hur kan du tro det om mig? Jag håller mina löften. Och far och mor, de lugnar sig väl så småningom. Du hörde ju vad far sa. Om du kommer hem och kan köpa gården, då får du mig, det sa han. Ja, nu hörde jag det alltid. Ja, jag ska stå vid mina ord. Men så ska jag arbeta hela mitt liv. När du kommer till Amerika, då skriver du väl till mig. Titta ofta. Ja, visst. Men jag är ju ingen skrivarkar. Jag ska försöka. Men om jag inte skriver så ofta, så ska du veta att jag tänker på det desto mer. Jag har säkert att drömma om dig varenda minut. Ja då. Aldrig kan jag få dig ur mina tankar. Allt här inne påminner jag om dig. Ja. Minns det här om våren? Nere i Björkhagen. Ja. Ja, då när vi börjar bli glada i varandra, du och jag. Du brukar sjunga en sång om den gången. Då var vi allt bra lyckliga, du och jag. Minns du? Visst minns jag det. Det var ju där du kysste mig första gången. Den dagen glömmer jag aldrig. Nu måste jag ta och göra. Det är så obegripligt svårt att skilja sig från dig. Det känns så tungt i bröstet. Tror du inte det är lika svårt för mig? Men du lovar att alltid vara med trogen. Alltid, Anders. Så länge jag lever. Jag är in i döden. Även om vi inte skulle träffas i livet. Gör du mig ledsen också? Kan du inte sjunga en av dina vackra små visor innan jag går? Så kanske jag också sjunger en liten stund. Jag ska försöka sjunga. Och vara glad. Du som har hela mitt hjärta, du som utgör all min fröjd, kom och lindra du min smärta. Utan dig är jag ej nöjd. Jag må så i mörkret vandra med mitt får.
Varför dröjer du så länge? Varför oroar du mig så? När jag saknar ditt umgänge, varför ska jag leva då? Fast jag då mig munter visa, när jag ut i sällskapet, kan det ej den oro lisa, som jag i mitt hjärta bär. Munnen ler men hjärtat det svider, och jag säger att jag är nöjd, fast jag ut i tysthet lider, överlämnar all min fröjd. Du som har mitt hela hjärta, du som utgör all min fröjd, kom och lyssna du min smärta, utan det jag ej nöjd. Ja, du går här du och sjunger och suckar och väntar. Men den du väntar på, ser du, han kommer aldrig han. Det vet inte ni, far. Så nu kan vi se. Vi har nu gått 5 år sedan han reste. Och han sa han skulle komma hem på 3. Och han skröt och sa att han skulle komma hem och köpa gården av mig. Den storskrytan. Han kommer nog inte så snart han. Och kommer han så är han nog lika fattig som han var när han reste. Anders vill inte komma hem fattig. Nej, men han blir alltså illa tvungen. Ja, du är bra enfaldig du är. Som tror att Anders ska komma hem och gifta sig med dig, va? Du har haft många unga och rike friare under det här året. Men du har ju gett dem aldrig korgen. Du kunde ha fått både Johan i Smeäng eller Jonas i Stenkärvet. Både unga och rike bönder. Men det går sådana som dig på enda lykten illa. Ja. Stursk och enveten har du alltid varit. Så snart är det väl ingen som vill ha det längre. Du blir det gammal och leder du med. Som alla andra. Från timmen. Och då får du ju sitta här som en gammal nucka. Nej. Jag tycker du ska gifta dig nu och sluta och vänta på Anders. Vad är det nu för friare som har anmält sig? Jo, ser du. Han Frans i Krösamåla. Han har ju alltid tyckt om dig, han ser du. Det är gubbkräket, det vill jag då rakt inte ha. Ja, men han Frans, ser du, han har lånat mig pengarna. Och idag sa han att han ville ha dem tillbaks. Jag vet vakt inte var jag ska ta dem ifrån. Och länsmannen kan ju komma och panta. Och då får vi gå från gården. Ja. Han Frans han kanske väntar med summa. Han kanske ger efter hela beloppet.
Man får bli måg här. Ja, han sa ju inte rent ut, men jag förstår ju halvkvän, visar jag. Och då vill ni sälja mig till honom som ett kreatur? Ska du vara uppstuds nu, Gert? Va? Vill du att far och mor din ska komma på fattigården? Det går ju dit här om inte vi får hjälp med pengar. Och du vet ju att jag har så många skulder. Och hur har du fått så många skulder? Hade det inte varit för brännvinet så hade det nog varit bättre ställt för oss. Ska du börja förmana far dig nu? Du som bäst behöver förmaningen själv. Om jag tar min tår ibland. För att glömma släpandet och trävlandet. Så är det väl ingen som har med det att göra. Nej. Du blir någon sån där nippetippa du. Som mår din med tid. Ja, Anders kommer hem så blir det nog bra. Ja, han hjälper dig nog far. Jaha. När han kommer jag. Ska jag gå och vänta på det? Du har ju inte hört något från det på länge. Ja, det var länge sedan jag fick brev ifrån honom. Men det kanske beror på att han är på hemresa. Ja, kanske det. Han kanske var med på den där båten då. Som gick till sjöbåten när de sistens. Vilken båt? Va? Tror du han har drunknat? Nej, du ska alltid lipa. Du är en av vediga lipsill. Inte vet jag om Anders var med på båt. Men det stod i tidningen, ser du, att det var en båt som har gått om styr igen. Var det tidningen då? Ja, den ligger i köket. Men lys på faren nu när han ska läsa evangeliet. Jag måste ju ut i tidningen, begriper ni väl? Vad är det för skumt för att läsa? Och inga glasögon har jag. Ja, kom in. God afton här inne. Ja, tack för det. Sätt sig någonstans här. Jaha, han är väl en sån där som går omkring och säljer mjölkseparatorer. Eller något sånt då, förstås. Känner ni inte igen mig? Ni var ju min husbond en gång. Kors! I Josafas träskotöffler. En Anders? Yes. Känner inte husbon igen mig? Jo, det är jag med glasa vänner som jag inte har. Nämen. Anders. Vad fin du har blivit. Det var ju oväntat att du skulle komma hem från Amerika ikväll. Ja, men. Jag sa jag skulle... Sätt det här och du ska ta det vågen, så. Ja, ja, ja. Jag sa jag skulle komma hem om några år. Ja, det har varit ju lite längre vistelse i staterna än jag hade räknat med. Ja, så fin det har blivit. Och så fin walk du har. Va? Och hatt. Det är väl din körkatt det här, förstår jag. Ja, och det är fint tyg i wokern. Men det är väl inte hembeftyg, va? No. Köpte en herrekipering. Herrekipering? Det är tygtal i höst talas om. Vad var det för tyg? Jag menar något annat. Ja. Säg vad du menar då. Jag begriper inte engelska, ja. Annars begriper jag det mesta. Har du trivs bra i Amerika, skumme? Yes. Jaha, vad är det där yes för något som du säger ibland? Va? Det är jag det. Är det du det? Nej, men va? Vad har du gjort för att få ett sånt lätt öknamn i Amerika? Va? Vad har du gjort för att få den? Jag menar något annat. Ja, men säg vad du menar då. Jag begriper så du inte är amerikanska, ja. Nej.
Annars har jag en gött förståelse, du. Ja, jag begriper det mesta, ja. Jag har läst igenom hela Bibeln. Och där är det bara två ord, så du, som jag inte begriper. Vilka ord är det? Det ena, det är vitskepälsen. Och jag vet rakt inte vad det är för sorts päls. Det ska nog vara vitskepelsen. Jaha, det kan tänkas det, ja. Och det andra ordet, så du, det är beläte. Och jag vet rakt inte vad det är för läte, men kanske inte läte. Det ska nog vara beläte eller bild. Jaha, det kan tänkas det. Ja, ja, du är klok, du. För att inte vara äldre. Ja. Och du var en raker och flink dräng när du var hos mig. Ja. Och du har varit ute och sett dem i världen, du. Ja, så du, jag har varit bara till Mjölby, ja. Ja, jag var där med ett par oxar en gång. Ja, men det är inte stort sett med en halvväxt, det har märkat. Va? Hörru, du håller sett med grant du, Amerika. Va? Ja, det är mycket märkvärdigt att se där, det ska jag säga. Ja, så du säger det, ja. Hörru, är det sant det där? Att de har så stora oxer i Amerika. Så att våra oxer kan gå mellan klöva på dem. Är det sant det? Det är naturligtvis en överdrift. Jaha. Ja, då är det lögn med då att de har så stora trän där. Att de kan använda stubbar till dansbanor. Va? Men det förstår ni väl att det är osanning? Jaha, jo. Ja, jag tycker det är tunnstigt. Får se om det skulle till att slåss. Då kunde ju inte bron rinna ner däremellan. Det slåss väl Amerikat med, va? Ja. När jag var unge, så du, då gjorde vi dansbanorna på det viset. Att bron, så du, kunde gå in i ner mellan plankorna när vi börste på varandra. Hör du, är det sant det där att den kan gifta sig ena dagen i Amerika och skilja sig den andra? Är det sant det? Ja, det är verkligen sant. Ja, så är det sant det. Ja, men det tycker jag om, så du. För som jag vore där då blev det synd om stava, ser du. Har du varit gift många gånger däröver? Har du det? Men det förstår ni väl att jag väntar med tills jag kommer hem. Ja, nu har jag kommit hem, så nu har jag tänkt det. Ja, du kan få vilka fläckor som helst, du. Så, ja, de kommer nog kasta som halsen på dig. Så fina som du har blivit. Ja. För min del så räcker det att en flicka slänger sina blickar efter mig. Ja. Och ni förstår nog vem. Ja, så tänker du på våran Karin hen. Ja, så. Ja, nu har jag kommit hem. Så nu har jag tänkt att gifta mig med henne. Ja, om hon nu fortfarande vill ha mig. Ja, så. Det har du, jaha. För hon har väl inte gift sig med någon annan? Nej. Hon är ogift som helst. Hon har gått här så hon väntar på dig hela tiden. Och skulle hon veta nu, så hon, att du vore hemma, så skulle hon komma in med detsamma. Ja, jag längtar efter att få träffa henne. Jaha. Men nu ger ni oss väl er välsignelse? Ja, det beror på det om du har något att vara med. Har det gått bra med pengaffärerna? Jag har gjort mycket money i Amerika, ska jag säga. Money? Har du gjort money? Vad är det för arbete?
Manni, det är pengar det. Och jag har mycket av den varan. Är det pengar det? Och du har mycket av den varan? Ja, jag har gjort dem under de här 5 åren. Nej, men vad säger du? Har du gjort dem själv? Nej, men då har du inte mycket nytta av dem, ser du. Jag vet en som försökte göra pengar en gång, ja. Men det gick inte för mig, det inte. Nej. Göra pengar i Amerika. Jaha. Det är samma sak som att tjäna pengar. Jaha. Och jag har ärligt förtjänat varenda cent. Jaha. Men så du kommer väl ihåg att du sa att du skulle komma hem och köpa ögon av mig. Ja, jag har inte glömt. Jag har pengar så jag kan köpa 3 sådana här gårdar. Nej, men vad säger du? Har du haft sån tur? Ja, men du är ju vilken kärnor då. Lika god som vilken bonde som helst i sakna. Ja, det är väl inte utan att jag står vid mitt ord, ser du. Här har du med näve på nu då att du får den nu. Då kallar jag er för svärfar nu. Det får du gärna göra, min kära mor. Och vad beträffar stavar, ser du, så tror jag att hon för en gångs skull håller med mig. Så saken är klar. Då går jag ut till Karin i köket om hon nu är där. Nej, vänta. Du ska se hur häpen hon kommer att bli nu för sig dig. Hon kanske inte känner igen mig. Jo, så det gör hon. Men så nu vill ni tala med om pengaffärerna. Jag köper gården av er, men priset det kan vi bestämma senare. Första kvällen är ju så mycket annat att tänka på. Ja, det var inte det jag menar, så du. Det var inte det jag menar. Jo, det är så här, förstår du, att jag tänkte att Stava och jag skulle få bo här på undantag. Ja, vi börjar ju bli lite gamla orkeslösa, så du. Men nu kan vi väl hjälpa till med ett annat göromål på gården. Eller vad säger du? Ja, det är klart att ni får bo här precis så länge ni vill. Ja. Och sen så har jag tänkt med ett par andra förmål. En skvätt mjölk. Och sen ett par får. Och när den ene av oss dör, så går ju det ni får det bort. Då behöver den ju bara ett. Och sen ett par grisar, så du. Och när det ene svinet går bort, när den andra dör, då behöver du han bara ett, så du. Och sen ett par koppar korn. Men de små detaljerna får vi ta sen. Du måste ju ut i Karin. Sätt. Nu vill jag tala med om pengaffärerna lite extra här. Jo, det är så här, va. Att han Judas Iskariot, han Frans i Krösamåla, jag är skyldig i honom, ja, 1000 riksdaler. Och nu sätter han åt mig så hårt, så att jag känner mig som fast skruvad i en hyvelbänk. Sen kan jag tala om för dig, så du, att han Frans, han har haft sina tankar han på Karin. Och nu när han säger att han inte kan få honom, så blir han väl så förvannad, så du, så att han lagsöker mig om skulden. Jag tänkte då att du skulle kunna hjälpa mig lite med pengar nu. Eller en del. Va? Ja, den saken är ju lätt avhjälpt. Ja, så. Ja. Ett 1000 riksdaler. Som ett förskott på gården. Varsågod. Nej, men kurs. I min fars skinnbyxor.
så stora pengar. Tack, tack ska du ha. Ja. Vi var visst inte så redigt goda vänner vi när du reste. Men du låter väl det gamla vara glömt, va? Va? Här har du min ärlige karla en gång till. Då är allt all right oss emellan. Vad säger du? Är allt att äta te oss emellan? Ja, jo, det är klart. Har du många såna här? Va? Ja, jag har ju en del långsjalar. Vad säger du? Har du sjalar med dig hem från Amerika? Men hörde, då kan du väl ge stava en sjal? Och ha dålig hälsosjal, ser du? Va? I Amerika så kallar man sedlar för sjalar. Jädrans fina pengar det här. Ja, men då kan ni ju kalla det svenska då. Sedlar för silkeskvaletter. Ja, tänk om jag kunde göra tåka. Ja, jag vet inte, jag som försökte göra en tågkrona en gång. Ja, men jag fick inte kongens näsa redes. Nej, och kongen har varit upp och ner. Ja, och sen var vi upptäckt. Anders? Anders! Åh, oh, min älskade Karin. Jädrar idé. Det kommer ju bra överens. Vi skulle ha många sådana här. Nu blev det visst lite ambanerad, stava. Vad vill det här säga nu då? Skäms inte med dig det! Va? Och vad är det där för en hasse? Tror du att du står och håller om halsen där? God kväll, matmor! Men för hundna! Är det Anders? Var har du kommit hem? Ja, visst. Men hädan efter tänker jag inte kalla dig för matmor. Utan som ni ser så tänker jag säga svärmor. Men vad är Puttifars led för att vill det här säga nu då? Är det så klart redan? Ja, ja, nu är det klart. Nu är det klappat och klart, ser du. Nu har vi bestämt att Anders, han ska komma, han ska köpa gården av oss. Och sen får vi bo här på undantag, ser du. Och sen gifter han sig med Karin. Ja, och här ska du få se vilken stor sedel jag har fått av Anders i handpenning. Nej, men det var som skiven. Har du så med pengar, Anders? Ja. Han Frans i Krösamåla, han kommer nog bli långnäsad nu när jag kommer att betala skulden med den här. Ja, det är bäst att ni båda får varandra här nu då, eftersom ni ser ut att tycka om varandra. Ja, och nu när Anders har så mycket pengar med, va? Huvudsaken är i alla fall att vi älskar varann. Det gör vi, eller hur, Karin? Visst gör vi det, Anders. Ni ser ju både far och mor hur lyckliga Anders och jag är. Alltid ska vi vara tillsammans. Och aldrig ska kärleken ta slut. Se den ungdomen. Den är omöjlig, den. Ja. Jag blir liksom lite oöder, ja. I hjärterota, så då jag ser hur glada vi är i varandra. Nej, nu tar vi ordna till förlovningar här med detsamma. Ja. Men det är ju klart, jag har ju inga starkvaror hemma. Va? Så skulle vi kunna skåla för det nyförlovade, va? Eller vad säger du, Stava? Ja, allt jag tunna i gammal flaska vin, det ska jag lite nu! Har du gömt en flaska vin, Stava? Va? Det ska bli gott, det. Ja.
Sådär, ja. Jaha. Då ska vi dricka den nyförlovade skål. Skål på Anders. Som ska bli min måg. Och skål på dig, Karin. Och lycka till både två. Ja, då dricker vi väl då. Skål, men förresten, stava. Skål på det. Och skål på mig själv. Men då du stava. Tycker inte du som jag, va? Att vi ska börja om på nytt, du och jag. Va? Vill du som jag så gör vi det. Nu när vi har fått ungdomlig kärlek i huset, va? Hörde du, det är en dålig stol det här. Ja, men den höll nog våra gamla benhöger, va? Ja. Ja. Du, kommer du ihåg den där lördagskväll? För många år sedan. När vi var bakom Laggårdsknuten. Kommer du ihåg det? När vi pussades. Kommer du ihåg det, stava? Men nu dränker vi en skål te, tycker jag, av den söta slisken. Jaha. Så vill jag hålla ett litet tal till er unge då. Om ni lyss på. Ja. Visserligen är jag ingen talare, men då kan jag kläcka ur med ett annat ord. Jo. Vad säger ni om vi ställer till ett hejdundrande bröllop till midsommar? Är ni med på det? Ja, det blir bra. Till bröllopet, ser ni, ska skaffa ett helt pund krut. För här ska skjutas så att döve kärringar för hörsel tillbaks. Och sen en kaffe brännvin. Brännvin, ja. Och så slaktar vi sugga. Och en är kvia. För här ska bli ett hejdundrande bröllop, ser du. Så att gubbar som är med går fyllesjuka ända till jul. Och sen en kaffe brännvin. Nej, men jag har nog pratat för länge nu. Ja. Ja, då ska jag hålla ett litet tal. Ja. Ni är unga och kära ni. Ja. Det är ju det. Och kärleken, den har ju alltid funnits med den. Ända sedan Adam och Eva. Kärle i paradiset. Och kärleken, den måste ju vara med den i äktenskapen. Och det måste ju pengar med vara. En måste ju ha med pengar för att kunna gifta sig. För livet, det är ju en jädrans stelig och brant backade. Och för att komma upp för måste ni ju vara två som drar åt varsitt håll. Jag menar ju åt samma håll. Ja, jag tänkte väl på stava mig. Ja. Och sen ser ni. Ni ska hålla ihop ni två. Som ler och långhalm. Och sen ska ni bli fruktsamma, som duvor,
och enfaldige som ormer. Ja, eller hur det står i Bibeln. Och sen, ser ni, så har jag tänkt mig att jag snart ska få gunga en liten pojke i knät. För en pojke ska det vara först. Alltid en pojke först. Ja. Ja, ni har ju varit så trägna i er kärlek. Ja. Och gått och väntat på varann så många år. Och Slava och jag, vi har nog tänkt på det med. Och vi tycker att ni ska bli så lyckliga ni två. Och ni har ju både kärlek och pengar. Men ni kan ju inte bara leva utan kärlek, inte. Nej, det går inte att tänka. Nej. Ja, nu ska jag tala om för er hur det är att vara gift. Mannen, han ska vara kvinnans överhuvud, han. Han ska bestämma allting. Men det ska vara vilja, ser ni. Nej, inte stava. Låt mig få tala till punkt. Ja, det förresten. Jag kan inte prata för länge. Ja, nej, innan jag slutar så vill jag föreslå en skål och ett liv för kärleken. För den är ju den ändå som socker i livets kaffesump. Eller som osten på livets smörgås. Ett liv utan kärlek är som att dricka kaffe utan socker och äta en smörgås utan smör. Skål på det! Leve för kärleken! Leve den! Hurra! Hurra! Hurra!